Jag har också försökt skriva en gång en dikt om detta, vad det vill säga att vänta och lyssna, för det går ut på när man skriver lyrik hemskt mycket. Man kan inte tvinga fram en dikt. Det är omöjligt. Du må ha hur mycket fint stoff som helst och vilja skriva en dikt. Det går inte liksom med våld att få ihop till en dikt. Och den här lilla dikten på 4 rader försöker säga det här. Söka tonen, vänta, lyssna till regnet innan det faller. Den är lite japansk, men det är ungefär mitt lyriska program. Lyssna till regnet innan det faller. Jag tror att vi hade redan ett namn på det här programmet, men nu kom jag på ett nytt namn då. No. Att höra regnet innan det faller. Ja, alltså jag funderar en gång. Lyssna till regnet innan det faller. Lyssna till regnet ja. Innan det faller. Ja, det skulle vara en bra titel på en diktsamling. Det också, ja. Men det kunde ja. Vara för det här tv-programmet ja, också. Ja, ta inte nu. Alltså, på det här viset har jag ju nästa titel på nästa diktsamling klar för mig. Jag stal ju ren från marginalia ögonblickets 1000 årstid. Mm. Då kan jag väl lika väl sela den här. Lyssna till regnet innan det faller. Det är en vacker grej. Mm. Du får den nog, men du får betala hårt för det. 1980 när jag lämnade biblioteket, där jag hade varit då faktiskt över 30 år och jobbade från 9 till 4 för det mesta varje dag, så blev det svårt. Då fick jag en chans att göra Axel färdig och jag skulle få 5 års tjänstledighet från biblioteket. Jag tänkte, vad ska jag göra? Ska jag ta det här jobbet och bli så kallad fri författare, ska jag fortsätta på biblioteket? Då var jag redan så pass gammal att det var besvärligt och tungt att försöka skriva på kvällarna och tidigt på morgnarna. Så att jag lämnade biblioteket och de första åren var verkligt svåra. För när man skriver är man nog väldigt ensam. Man sitter med sin skrivmaskin och en vägg i stort sett. Och ingen kommer och knackar en i ryggen och säger, hör du, gör så där. Det är helt annat med skådespelare, dramatiker och liknande. Det är alltid samarbete. Men ska du skriva en diktsamling eller en roman så är du ensam med det. Du får lita på dig själv alltså. Och sen på någon som sen läser det när det är färdigt. Så att de där åren när jag plötsligt liksom satt ensam hemma och inte mera hade ett redigt jobb som det heter. Och var författare. Verkligen för första gången författare. Så kändes det nog faktiskt dumt och svårt. Min hustru gick på jobb och här satt jag med skrivmaskinen och skulle göra färdig Axel och telefonen ringde inte och alla hade glömt mig. Jag var alldeles ensam i världen. Dystert. Jag är mycket stolt över det här lilla mästerverket. Det är av min dotter. Och den heter Indian. Hon gjorde den vid 3 års ålder. Det måste säga att det är ett mästerverk. Om jag har hört eller någon har sagt eller hur jag har kommit fram till att du identifierar dig så hårt med Axel då när du skrev honom. Så det... Ja, på det viset att det är ju Axels dagbok så jag blev ju tvungen att klä mig i hans paltå. Ja. Och det räckte länge. Jag menar, jag höll ju på och skrev den i 16 år, ja. Den där boken. Ja. Så att på det viset blev det väldigt besvärligt i längden att liksom tänka Axels tankar. Det blev liksom lite tungt i längden. Du visste inte vem du var sen. Jag var riktigt glad när han dog sen äntligen alltså. Ja. Men det här med jag hade umgåtts med honom mycket länge, det var ju nog naturligtvis spännande. Ja. Jag, på det viset identifierar jag mig inte med honom att jag skulle likna Axel, att det skulle vara ett porträtt av mig, det där Axel. Han var så mycket annorlunda än jag, det var så jävligt spännande. Det var en fruktansvärt blyg och tillbakadragen och känslig man som på allvar tyckte att han var en total nolla. Han hade ingen betydelse som människa. Däremot var han sen plötsligt väldigt medveten om hur viktig han var för Sibelius.
Kom du någonsin på dig själv med att i vanliga livet säga en axelreplik? Nej, så långt gick det ändå inte. Nej, jag kan nog hålla ganska bra isär alltså, sådana här grundkor. Jag skrev om Axel tidigt på morgonbiblioteket. Det kan ju hända att jag verkar lite axelartad där på jobbet alltså, men sen skalar jag nog av det till kvällen. Nej, inte tror jag att jag använde Axels repliker. Den där boken har ju väldigt lite repliker. Det är mest bara beskrivningar av Axel och av Helsingfors och av Sibelius. Och sen naturligtvis breven som Axel skriver. Hans tankar där. Och det här, där är ju hans tankar där alltså om allt mellan himmel och jord. Och jag hade ganska lite material att gå efter utom det som finns hos Tavastjärna i hans bok om Sibelius. Jag kommer ihåg en gång när Litt-sällskapet sa åt mig att jag skulle läsa om min produktion. Ja. Det var då på Frunebästa. Ja. Och då sa jag, jaha, nå, hur mycket tid har jag på? Men det skulle vara bra om du skulle läsa under 10 minuter. Jaha. Det är inte jag jumalant alltså. Hela min produktion under 10 minuter. En av de allra viktigaste episoderna som jag hade svårt att skriva om i Axels dagbok var när han förtvivlad över att märka att han aldrig kommer att bli en stor musiker, aldrig ens en stor violinist, slänger eller lägger ut sin violin i Aurao. Han har varit och spelat violin för någon högborgerlig familj i Åbo och han märker allt går åt helvete. Alltså det här, han spelar dåligt helt enkelt. Han var djupt intresserad av familjens unga dotter. Inte blir det nu något. Och ännu värre blir det när pappan och mamman applåderar våldsamt och tycker att Axel har spelat alldeles underbart. Och han vet att han spelar väldigt dåligt. Då blir han så besviken både på sig och på de som har lyssnat. Så han går som sagt och gravlägger den där violinen och den flyter bort som en liten kista. Och försvinner under Aurabron och bort. Och det är liksom, det är slutet på en era för Axel. Jag klottar med akvarell. Mm. Hur är det? Ja. Och här är en annan avhandsträckare som är mycket bättre. Nu visar den. Det är som den som jag gör i desperation sen när jag tar annat att göra. Det här ansiktet. Jag fick sen ett telefonsamtal som upprörde mig mycket, nämligen en man som frågade mig att om jag vet någonting om en kille som heter Axel Karpelan. Och jag sa att jag har umgåtts med honom i 16 år och då sa han att oj, jaså. Det här, hur kan den då komma sig? Och jag berättade lite så sa han att, ja, att han är Sibelius dotterson. Och han skulle vilja göra en film på Sibelius, men inte en sån där mäktig film med Sibelius som nationalmonument och berget Koli och en massa älvar och forsar och Finlandia och allt det där. Utan någonting lite underifrån perspektiv. Och jag sa att det har jag nog. Det vill säga Axel har underifrån perspektiv på den store Janne. Det som fascinerar mig i fråga om det här Simo Hannulas etsningar var den här fantastiska, surrealistiska, lite undergångsgrunkan som jag har också liksom i rösterna i den sena timmen. Och då det här skickade han åt mig statkopior på en del av breven. Breven från Axel till Sibelius och en del från Sibelius till Axel. Och då stod jag inför den här situationen innan jag hade läst de här breven att nu har jag min bok nästan färdig. Och nu kommer de här breven, om de går helt rakt emot så som jag har beskrivit Axel i romanen så får jag ju slänga den i papperskorgen. Jag står ju inte ut, det är ju hemskt alltså, om det inte passar alls. Och jag läste de där breven och mycket snart blev jag mycket glad för jag märkte att de motsvarar i stort sett vad jag hade tänkt om Axel och om Sibelius också för den delen. Bland de där breven fanns ett brev från Aino Sibelius till Axel. Det var fantastiskt. Det finns inte citerat tror jag i Tavastjärna. Där hon säger ungefär att Axel ska veta att Axel är Jannes bästa vän. Vad ska jag nu göra när Janne bara sitter på krog och det blir ingenting av violinkonsert? Och Axel svarar då henne
att det här att ta bort honom från Helsingfors. Han har dåliga vänner. Axel var en av de bättre vännerna, måste jag säga. Så att det här, på det viset så var det liksom så märkligt att se hur de också var goda vänner, Aino och Axel. En författarkongress i Köpenhamn på 40-talet. Jag är mycket ung där. Och det där är ett mycket rart foto. Jag undrar om någon någonsin har sett det. Vi var i Köpenhamn. Det var en författarkongress i Malmö. Vi var i Köpenhamn. Och Björling fick en sparbanksbok med svenska kronor. Han håller upp den i sin hand så här stolt på det här viset. Alla säger ju alltid när det blir tal om Björling att Björling har påverkat dig så mycket. Stämmer det då? Nej, det stämmer inte. Det stämmer så tillvida att Björling gav mig en sorts moralisk riktning. Det vill säga detta att titta inte till höger eller titta till vänster. Följ din egen linje. Försök inte liksom springa efter modenycker och grejer. Det hjälper inte alls till litteraturen. Du kan möjligen ha en viss framgång något år, men sen är det försvunnet följande år. När det kommer en ny modenyck, något nytt spännande. Så att för mig var Björling en av de mest fascinerande människor jag någonsin har mött. Men han gav mig, jag märkte genast, han hade sitt eget språk, sitt eget universum. Det var inte att gå in dit så där bara och kopsa någonting. Men du gick ändå in där och skrev om honom? Jag gick in där för jag tyckte det var så fascinerande att se hur hade han byggt upp sina dikter. Samtidigt läste jag oändlig mängd av amerikansk nykritik. Och den amerikanska nykritiken gick ut på att strunta i författares privatliv och vilka kvinnoaffärer de hade och vilken mat de gillade och var de hade bott och hade de frusit i någon vindskammare i Paris under barndomen. Hade deras pappa slagit dem och sånt här intressant. Det struntade de här nykritikerna totalt i. De sa att här i texten finns författaren. Här i böckerna finns författaren. Och jag håller helt med. Ska du svara? Ja, varsågod. Tackar. Hallå. Hej. Samtidigt som jag fick jobb på biblioteket 46 så kom jag ut med min första bok. Så jag ska utvidga lite hyllorna på biblioteket med egna böcker. Så jag debuterade 46 och då är jag faktiskt bara 20 år. Jag borde ha väntat en 10 år till. Kommer du ihåg? Men man är inte så där vis. Nej, och inte har man tålamod heller. Nej. Kommer du ihåg alls hur du tänkte på den tiden, då när du var 20 år? Hur gick dina tankar? Jag var nog kanske lite teoretisk. Jag tänkte att jag är lyckans gullgosse. Orden kommer strömmande som regn från himmelen alltså. Ner på den förtorkade jorden och det var förfärligt roligt. Så på de här hyllorna finns det många sådana böcker som jag aldrig skulle göra mig av med. Helt enkelt bara för att de var så viktiga för mig. Sen kom det jobbiga 50-talet när jag plötsligt märkte att inte det är nu så enkelt att det bara kommer liksom ord från ovan och så sammanställer man dem till dikter. Jag börjar grubbla djupsinnigt. Vad är det jag gör när jag skriver lyrik? Vad är en dikt? Och jag kommer att funna att en dikt är ungefär som ett rum eller som ett hus. Det måste byggas upp. En poet är i många avseenden en arkitekt. Han bygger upp en dikt och den ska faktiskt vara någorlunda hållbar och ha en stenfot. Man ska kunna gå in i den och så ska den inte ramla över en så att man blir alldeles tillplattad. Man ska ha möjlighet liksom att leva i den där dikten. Det finns en sån här, till exempel den här lilla amerikanska boken med underbara citat. Där finns allt. Där får du de bästa idéerna om olika sorters böcker och motiv och vad är lyrik. 61, när jag publicerade en diktsamling som heter Den svala dagen.
Då hade jag tagit bort en massa saker och tyckte att nu har jag fått tag ändå på ett språk som jag tycker är mitt eget. Helt enkelt. Och det här, och så fortsatte jag på den vägen och började plocka bort ännu mera. Dikterna var ganska korta i Den svala dagen. I 73 dikter blir det så här. Jag kan komma ner till 3 ord, vilket gör mig mycket stolt. Men å andra sidan har jag en känsla av att kanske de är lite hermetiska och slutna på något vis. Så här liksom trasslar man sig fram. Sen kom 70-talet och 80-talet, och en var det lite längre dikter och en var det kortare dikter. Om min barndom i Kronohagen skrev jag en diktsamling som hette Gården. Och där kunde jag inte skriva korta dikter. Jag måste skriva en rediga breda dikter där. Och sen det här som gläder mig oerhört, för det är från Gården. Det är det här Hannu Tainas fina illustrationer till Gården, och jag har fått 2 av originalen. Fjärilen med sina vingar skyddande stenen. Som läsare får man ju en känsla av att det finns något som är väldigt starkt och obönhörligt, stenen. Och så kommer det svagaste, fladdrigaste tanke, eller vad det kan vara, som ska skydda den. Ja, det är helt enkelt det att fjärilen är ju så att säga symbolen för någonting mycket vackert och mycket snabbt försvinnande. Skönhet så att säga. Kanske inte fullt så vek som man tror. Och det här stenen är någonting som är alldeles orubblig, som man inte kan göra någonting åt. Man tycker att den egentligen inte har någon själ, att den ligger bara där och är sten. Det är en fjäril, hela tiden är i rörelse. Stenen är orubblig, fjärilen är i rörelse. På det viset menar jag att kanske fjärilen, trots att den liksom verkar så spröd, har mycket mera kraft. Man kommer ihåg fjärilen mycket längre än man kommer ihåg en sten. Då ska det vara en alldeles speciell sten för att man ska komma ihåg det. På det viset tycker jag att här är det någonting, estetiken, det sköna liksom övervinner det gråa, det handfasta, det som aldrig rör sig, det som alltid är där. Mm. Var det lätt att få ner den här, ska vi säga, tanken till ord på det här sättet i 6 ord? Nej, det kom bara sådär. Det var en liten marginalanteckning, och det är ju det som är förfärligt viktigt att i sådana mycket korta dikter som i den här ögonblickets 1000-årstid bevara lite spontanitet. Min dotter håller på att ramla ner, säger jag till min farsa. Jag har fått hela mitt liv göra det jag gillar. Det är inte många människor som får göra det. Och jag har fått uppskattning, så jag ska absolut inte klaga. Jag får akta mig för att bli hedersmedlem i Sura gubbars klubb. Men jag har tendenser till det hemskt mycket. I synnerhet när man blir äldre märker man att man börjar bli surare, eller att man stelnar i sina uppfattningar. Och därför är det hemskt skönt ju att hålla på och skriva sådana små anteckningar som ögonblickets 1000-årstider. Man har ju en känsla av att man är rörlig, att man lever hela tiden. Och att det är lika viktigt att man får intryck från goda böcker som från verkligheten utanför ens fönster. Men huvudsaken är att han håller sig liksom levande på något sätt. Spontan. För att om man tappar liksom fantasin, och om man tappar rörligheten, om man liksom fixerar sig på något vis vid bestämda åsikter, hyllar bara en enda ideologi, så är fanlös. Då kan man liksom inte ta emot nytt. Och då har man svårt att också skriva på något nytt sätt. Och jag tror att det är oerhört viktigt för en författare att varje ny bok blir faktiskt en ny bok. Och att det är den som är viktig för honom. Det är därför, om du frågar mig vilka av dina böcker är liksom viktiga för dig, så skulle jag säga att den viktigaste boken för mig är den jag håller på och skriver, som ännu inte är skriven. Det som är skrivet är avskrivet. Det är en del av min tillvaro, den ska jag acceptera. Så såg jag ut på 50-talet, så skrev jag på 60-talet och så vidare. Men den verkligt intressanta boken, det är den boken som jag håller på med just nu. Den berättar jag ingenting om. Den är hemlig. Det här är jag.
vid unga år och min bror var 13 år äldre. Ja. Det är en karikatyr av mig, rätt lyckad tycker jag faktiskt. Nu är det på det viset att när jag skriver ser jag ganska mycket i bild. Jag har liksom en kamera eller en sån där tv-kamera i huvudet. Och det är den enda möjligheten för mig att komma ihåg saker och ting, att se dem. Att det är inte mycket för abstrakta grejer. Vladimir Bokov säger någonstans i en av sina böcker att han tänker aldrig i språk. Han tänker i bild. Nabokov kunde alltså, han kunde ryska, han kunde engelska, han kunde tyska, han kunde franska. Så att språk var inget problem för honom. Men jag märkte också på 50-talet att jag tänkte hemskt mycket i bild. Och det var det där med bildtänkande som gjorde att jag sen liksom i den svala dagen kom fram till att nästan de flesta dikterna i den svala dagen är på något vis en sorts bilder. Och att bildtänkande för mig är mycket viktigt. Det är öga som är alltså det främsta sinnesorganet jag har. Och sen började jag liksom förvandla bild i språk är inte så där alldeles enkelt. Och det hör jag på mig i 60-talet. Och sen blev det så småningom att bilden blev som ett sorts språk. Så att hela tiden hoppas jag att jag liksom går framåt så småningom och blir, om inte bättre, så i varje fall säkrare på vad jag gör. Och det där tar tid. Det tar mycket tid. Det är inte att gå dit bara och skriva lyrik, utan det tar en massa tid innan man liksom, ja, man misslyckas. Man får ta några steg tillbaka, så får man ta några steg framåt. I fråga om poesin tycker jag nästan alltid att, eller oftast, att 2 + 2 = 5. Alltså det finns någonting i dikten som ska finnas där som inte bara hopfokade delar utan en större helhet. Det är det som är så intressant, den där att det blir 5 och inte 4. Ser du dagen vänder? Någon gång i mitten på 50-talet hittade jag i magasinet på stadsbiblioteket. Vi hade ett ganska ståtligt magasin. FIM stod det på böckerna. Ibland på grund av att de var hemskt gamla, ibland på grund av att de aldrig lånades ut. Och i det där FIM-magasinet hittade jag egen bok som hette The Poet's Camera. Och det handlar om stora amerikanska fotografer. Från Stiglitz framåt. Walker Evans, min favorit, och Ansel Adams och alla de här. Och det var alltid en bild så här till vänster och så var det en dikt eller en filosofisk tanke till höger. Och där hittade jag en fantastisk filosofisk tanke. Den har följt mig genom livet. Jag blir fri den fortfarande. Och jag tycker att den är så bra. Du har säkert hört den alltså tidigare. Och det är en del andra som också har hört den. Nämligen detta att när man är mycket ung så är berg och träd och hav. Men när man växer upp och börjar förstå faktiskt någonting. Så är träd inte mera träd och berg är inte berg och hav är inte mera. Men när man verkligen har förstått. När man verkligen har förstått det hela. Då är träd, berg, hav. Det tyckte jag var snyggt sagt. Jag tyckte det var djupt sagt. Jag tyckte att oj vad det skulle vara fint att kunna följa den där kurvan och komma till den där enkelheten som är ganska komplicerad. Det är inte så enkelt att skriva enkelt alltså.